Och om ni ändå inte riktigt vet hur det går till, då får ni göra som jag brukar göra. Jag brukar nämligen fråga Bengt. Ja, och Bengt har då följande berättat att när vi gick igenom det här programmet igår så sa vår älskade herr Holm att när juryn kommer in här och ni har pratat om det här allmänt tråkiga om ordningssakerna så kan ni väl säga någonting roligt då, göra någonting roligt. På det föreslog jag då att jag skulle blotta mig, för det var väldigt länge sedan de gjorde i direktsändning. Det var som sagt väldigt länge sedan de gjorde i direktsänd tv. Och Lars Holm reagerade så att han bröt ihop i skrattanfall, och när han liksom tog sig ur det så sa han att ja, Bengt, om det är så att du gör det så ska du få en årslön av mig. Jag har haft ett dygn på mig att tänka igenom det här. Och alltså med tanke på att julen står för dörren och man ska köpa en massa grejer så... Alltså jag tycker det är... Bengt Palmes slår verkligen till. Vem kunde ana detta? Okej, det blir att börja extra jobba här. Tack Jordi. Varsågod ner och sitt. Det finns för fristningar och sitt. Ja, Bengt Palmers av alla alltså. Hade Anrell gjort det hade jag inte varit så överraskad. Nej, det var kul.